Jag är såklart hans kompis. Ja, idag tänkte vi göra något krig eller något... Någonting. Så ni får hänga med då. Kom. En krig här. Jag vill komma. Ann-Marie, get the fuck. Och det var så. Vad fan gör det, Kevin? Okej. Okay. Vänta. Get the fuck. Och det här blir bra. Ser du mig nu? Ja. Då tänkte jag hämta lite saker. Kevin, vänta på mig. Inte i munnen, Kevin. Ammar. Get the fuck, Maki. Men du har varit här. Jag har varit här. Jag har varit här. Jag har varit här. Vad ska vi göra? En samlåd och så här. Och så chillar vi där. Ja, nu tänkte vi. Gör det här. Okej. Okay. Så, gang. Ja. Kevin ska hålla på att göra... Som ni ser, Kevin håller på att göra lekstugan här. Men vi kan inte... Vad fan? Du måste ju flytta allt på det där under först. Och så lägger vi dem till över. Allt det där. Ja. Lägg det bara. Så kommentera och likea gärna. Om ni vill se mer videos här. Så. Vi vill ha max 10 000 likes. Då kan vi gå till Dome. För om vi får 10 000 likes, då ska vi gå till Dome imorgon. För jag och han ska gå till Dome imorgon. Ja, så nu ska vi bygga den här. Så det kanske tar lite lång tid. Så ni får stå och kolla här. Thank you.
hej då allesammans. Ja, hej då och hoppas vi får 10 000 prenumeranter. Då går vi till Doom eller Jump eller någonting. Ja, hej då, tack för att ni har kollat. Hej då.